På kvällen så gick flickan ut. Eller han var snarare ute för länge sedan. Och det började regna. Alltså väldigt, ja, kanske till och med spöregna. Och här ser ni att han är jätteledsen. Han vill bara, men han tänkte, ska jag inte gå hem igen? Nej, han hade ju lämnat det där brevet. Så han kan inte. När han stod där i regnet, i den fuktiga, kalla regnet under ett träd, så sa någon, men hallå, vad gör du ute i sånt där väder? Och när han vände sig så stod där Herr Brun. Bricken var jättechockad för att han hade också prickar, precis som pricken. Och Herr Brun sa, kom, du kan komma hem hos mig. Jag har jättemånga barn som du kanske vill leka med. När pricken kom in i huset blev han helt chockad. För där fanns det massor med prickiga kaniner, så många att det knappt syntes. Det var så många som man har aldrig sett på maken. Det var så många som... Längst bort i ett hörn satt en liten vit kanin som ingen märkte. Lillvit sitter ensam i hörnet. Alla säger att de tycker om Lillvit, men så känns det inte för lilla Lillvit.